Då ska ni på nytt vara väldigt välkomna till Courtside här på Eurosport.se som idag befinner sig i Kungliga Tennishallen i Stockholm. Och idag lägger extra fokus på US Open här och damsidan. Med oss idag har vi Maria Strandlund-Tomsvik och Jonas Björkman. Hjärtligt välkomna båda två. Tack, tack. Vi inleder direkt med att prata lite grann om damsidan. Där förmodad toppsidare Serena Williams inte kommer vara med efter att ha trampat på glassplitter. Och fältet ser faktiskt öppnare ut än någonsin. Maria, vad tror du om damsidan? Är det så öppet som vi vill få det att tro? Ja, men det är vidöppet. Men jag tycker att jag har sagt det om Grand Slam-turneringen på damsidan nu i faktiskt de senaste 2 åren. Sen Enan gjorde sitt break så har det varit vidöppet tycker jag. Men jag undrar om inte det här är den öppnaste av dem alla. I och med att Serena inte är med. I och med att Justine Enan tyvärr inte kommer spela mer i år. Även om jag inte tror att de hade varit solklara favoriter om de hade kommit till start så fattas de ju. Det är jättetrist. Men jätteintressant att följa och det finns många kandidater till titeln. Mm. Säger du rent generellt, Jonas, tycker du också att det är lika öppet? Ja, visst är det det. Jag kan väl i och sig tycka att varje Grand Slam som spelas så är det systrarna Williams ändå som tycker jag är ett snäpp vassare än de flesta. Framförallt Serena är ju stor favorit tycker jag när man går in. Men bakom det är det ju vidöppet. Du har alla ryska tjejerna och du har Kimiko Datte höll jag på att säga men, som gör comeback. Det är ganska öppet och både Henin och Kleister såg ju ut som att kanske ta ett kliv tillbaka till toppen ganska snabbt men sen har det kanske inte blivit riktigt så stabilt som man trodde. Så att det känns öppet. Ni har fått lite hemläxa inför det här programmet och plocka ut 3 stycken favoriter på dam respektive herrsida. Börja med dig Maria, vilka ser du som 3 huvudfavoriter eller har det gått att plocka ut bara 3 huvudfavoriter till den här turneringen? Nej, det går ju inte. Men eftersom det är du och du har gett mig en läxa så ska jag försöka hålla det till 3. Och då börjar jag faktiskt med den som jag har sagt nej, hon kommer inte vinna en Grand Slam-turnering. Nej, hon är inte spelmässigt, inte riktigt världstvåa. Hon har fått mig att ändra mig de senaste 2 veckorna och det är Caroline Wozniacki från Danmark. Jag tycker hon har spelat otroligt bra. Hon har höjt sig minst en klass, både i hur hon rör sig på banan, tempot hon spelar i, variation och som hon servar. Hon plockar jättemycket poäng direkt på sin serv nu, så hon är en av mina topp 3 faktiskt till titeln. Det har varit en otrolig utveckling de senaste 2 veckorna. Den andra är faktiskt Maria Sharapova. Nu skadade hon sig i finalen i Cincinnati mot Kim Kleisters. Men det ser bra ut och jag tror att det är bara en tidsfråga innan hon faktiskt tar en Grand Slam-titel igen. Så hon skulle kunna gå hela vägen om hon håller. Och sen är det Kim Kleisters ändå. Hon vann i Cincinnati och hon är i bra form. Hon fick också lite ont i höften nu i senaste turneringen i Montreal. Men det ska inte vara någon fara. Och hon vann förra året i sin 3:e turnering i comebacken. Hon är bättre nu. Så det är de 3. Men sen som Jonas var inne på, Venus Williams får man aldrig räkna bort. Men hon har spelat så otroligt lite nu. Ja, hur är hennes form? Jag vet inte. Det är väldigt tyst om man hör ingenting överhuvudtaget. Nej. Det är lite så det brukar vara. Ja, det brukar ju vara så. Och sen levererar de ändå. Ja. Men nu tycker jag ändå att det är så pass många som har spelat så bra. Så att jag tror det blir svårt för Venus nu att komma från ingenstans igen och gå hela vägen. Så hon är en joker, absolut. Jag skulle kunna nämna många jokrar. Jag har inte Kimiko på min lista då. Men om du ska titta på jokrar, vilka har du på din lista då? Nej, men då är det Venus. Alltså, och Svonareva får man inte glömma. Hon var i final, i Wimbledon. Ja. Hon var i final nu i Montreal. Jag vill inte riktigt att hon ska vinna en Grand Slam, för jag tycker inte hon är tillräckligt bra. Missförstå mig rätt där. Men hon är en outsider. Så Venus och Svonareva, om jag bara ska hålla mig till 2. Men det är så intressant. Det ska bli jättekul att följa det här i 2 veckor. Vad tror du blir avgörande för de här topp 3-kandidaterna? Börja med Wozniacki. Vad måste hon göra då för att kunna ta den här chansen den här gången? Om hon spelar som hon gjorde i Montreal, då kan det räcka hela vägen faktiskt. För hon höll sig hel, hon var iskall trots regnuppehåll i 2 dygn. Kom ut hur fokuserad som helst, hade inte segat till som många av de andra hade gjort. Men just håller hon uppe det tempot och hon har flyttat fram positionen i banan lite, blivit mycket offensivare, kommer till och med fram på nät då och då och gör det bra där framme. Så det har hänt någonting. Så fortsätter hon så, då hon blir jättefarlig. Och hon var i final förra året ska vi komma ihåg, så absolut. Det är inte ny mark för henne heller.
Och Clijsters och Sharapova, handlar det mer om att de ska hålla sig hela och friska för att de ska gå hela vägen? Ja, det gör det. Hela och friska och koncentrerade rakt igenom turneringen. Mm. För där kan väl den här avsaknaden av mycket matcher ibland sabotera en Grand Slam-turnering när du måste hålla fokus i 2 veckor nonstop. Clijsters går in som regerande mästarinna i US Open. Hur tror du det påverkar henne? Det är hon så van vid. Hon har vunnit så många titlar. Hon har vunnit Grand Slam-titlar. Hon har varit världsetta i singel och dubbel. Så det sätter ingen press på henne i alla fall. Det är nog snarare bara en bonus. Hon är så avspänd som man kan bli. Så det är inget yttre som stör henne. Jonas, har vi några kvar här som vi inte har täckt upp? Det var ju som vanligt. Experten har ju talat. Jag satt i mig i kläm här nu då för att bli tvåa här nu då. Va? Så att, jag gillar naturligtvis Wozniacki, hon är från Danmark. Klart man håller på en granne om man säger. Så att, men jag tror inte hon pallar pressen i New York. Jag tycker fortfarande det saknas det där lilla extra till att gå hela vägen i en Grand Slam-tävling. Ja, hon var i final förra året. Men de andra Grand Slammen har hon inte sett så bra ut i år. Och därför tror jag just nu att hypen kommer bli väldigt stor runt henne med tanke på att Serena är borta. Så jag har inte plockat med henne på min lista. Däremot har jag plockat med då både Sharapova och Clijsters. Clijsters mycket för att hon har rutinen. Hon vann i Cincinnati. Sharapova börjar ändå hitta tillbaka lite. Hon har kvaliteterna för att vinna och erfarenheten. Men jag vill ändå plocka in Venus Williams då i alla fall. Jag tror det är New York. Hon älskar att spela på hemmaplan. Och de har den där förmågan till att lyfta sig när det väl gäller. Och framförallt då på sin egna hemmaplan. Så att det skulle vara mina tre. Mm. Och jag väljer att flagga lite grann för Kuznetsova som jag faktiskt börjar röra på sig lite grann. Är jag fel ute då? Nej, och vad jag vill att det ska gå bra för henne. Hon har haft ett mardrömsår efter Grand Slam-titeln i Paris. Det har gått rakt neråt. Alltså. Men nu vann hon ju i San Diego. Mm. Och spelade jättebra här tills det började regna i Montreal. Sen såg det ut som hon var kvar i Players Lounge efter att ha suttit där i 2 dygn. Hon kom inte igång alls mot Wozniacki. Vad är hennes problem, Lega? Har det varit spelmässigt eller sitter det i huvudet? Min tolkning är att det sitter bara i huvudet. Hon har ett större register än nästan alla där ute. Mm. Och har ett tryck, hon är fysiskt stark, hon har ett vapen i sin serv. Men hon kan spela alla typer av tennis men sätter inte ihop det på bästa sätt ibland. Mm. Men när hon sätter ihop det, då önskar jag att hon ska vinna fler Grand Slam-titlar. Det är ofta den spelare jag pratar om som inte har levererat utefter sin potential. Hon har så mycket. Mm. Så jag hoppas hon är med. Mycket är väl egentligen för att hon spelar fel, tycker ja, jag. Får inte ihop hon det rätt. Taktiskt sett spelar inte alls rätt. För hon är kanske den som rör sig bäst på damtouren, tycker jag. Men med hennes snabbhet och den serven så skulle hon ju spela mycket på det här med en bra serv, första slag och nästan komma fram lite för att chocka de andra tjejerna. Men jag tycker hon spelar alldeles för defensivt och väldigt ojämnt. Hon har bra toppspin, hon skulle kunna vinkla mycket, mycket mer också. Så att, jag tror hon skulle behöva en bra tränare som hjälper henne till att hitta rätt hur hon ska spela. Och det var, om jag får förlänga det lite där, det var intressant nu för jag håller helt med dig där, Jonas. Men under matchen nu mot Wozniacki så nu jobbar hon ihop med Louis Courtois som är Maurice Mos gamla tränare som gjorde ett jättebra jobb med Maurice Mos. Men han kommer in i ett sidbyte då som man får göra på WTA-touren, ta in sin coach. Och säger att hon ska hålla i och vänta ut och låta Wozniacki slå bort sig. Och då blir jag livrädd. Jag tänker bara precis tvärtom. Mm. Nu är han en jätteduktig coach så han vet såklart hur de jobbar och så. Men jag tänker helt tvärtom när det gäller henne. Av naturliga skäl kanske vi inte riktigt har inkluderat våra svenska tjejer. Vi har Johanna Larsson och Sofia Arvidsson med i US Open båda två. Men vad kan vi förvänta oss av dem riktigt? Men jag tar inte med dem för då får jag bara kritik att jag sitter på så många stolar. Mm. Så nu när du tar upp nu tar jag upp dem. Så jag tycker spelmässigt så har de nivån i sig att gå till 3:e, 4:e omgångar. För mig skulle inte det vara något konstigt. Går de längre än så, då gör de en jätteprestation. Men spelmässigt så är de på den nivån nu. Sofia mår bra igen. Hon har haft tunga månader. Riktigt tunga månader. Jättetunga. Det har varit 2 olika saker. Först pratar de om en total utmattning faktiskt i kroppen. Och sen tror de att hon har haft en infektion. Så det har inte varit en lång period av samma sak, utan 2 olika saker. Men hon mår jättebra. Hon låter som en ny människa igen. Och spelar bra. Och Johanna, hennes kurva går ju så här hela tiden. Så får de en bra lottning så en 3:e, 4:e omgång, det förväntar jag mig att de kan göra. Håller du med, Jonas?
Ja, det gör jag väl. Samtidigt så kände jag väl att de inte riktigt klarade pressen i Båstad. Där vi hade höga förväntningar och de kände att det var lite jobbigt med media och hela den biten. Och det kommer ju bara bli mer när man spelar bra och när man klättrar på rankingen. Så att jag hoppas att kanske nästa år erfarenheten hjälper dem till att utveckla det. Jag vet inte om de är riktigt där än. Jag hoppas naturligtvis. Men det gäller ju att njuta av att vara i den positionen. Man ska älska att vara på centerkorten. Man drömmer ju om att få ha en presskonferens med 200 journalister. Det är lite det här man vill ha om man vill klättra upp högre upp. Så att jag är lite tveksam. Men som sagt, de har spelat bra. Framförallt Johanna har ju spelat bra sen efter Båstad egentligen. Så att jag hoppas att med en hyfsad lottning och att de inte blir nöjda när de vinner en och två matcher. För det är oftast det man ser ibland lite, att de blir nöjda. De har vunnit två istället för att okej, jag ska ta en till, liksom. Så att man siktar nästan lite högre ibland. Vem, finns det någon av dem som har lite större möjligheter att avancera en bit i turneringen? Jag tror det kommer vara en lottningsfråga. Får de rätt typ av motstånd så ser jag att de är ganska lika där faktiskt. En tredje, fjärde omgång tycker jag är jätterimligt.